Här har du suttit. Vi har fått byta ut borden. Därför att de har blivit förstörda. De har skräpat ner, haft sönder saker och betett sig hotfullt när personalen sagt till. På Hässelby Villastads bibliotek har ett 20-tal ungdomar och unga vuxna uppträtt så stökigt på eftermiddagarna att biblioteket nu tvingas stänga redan klockan 3. Vi försöker skicka ut dem, de går inte. Man ringer på väktare. Väktare tar ofta 45 minuter på sig att komma där för att de befinner sig någon helt annanstans. Det har varit extremt stressigt och påfrestande. Biblioteket upphör att vara ett bibliotek när folk inte längre vill gå in på grund av oro och stök. Jag önskar att sådana oroligheter och saker som är gränsland till kriminalitet är att det aldrig normaliseras bara för att det är i förorten.